tror inte jag skulle kunna välja en identitet av de, ja, som jag har och har haft som fotbollsspelare, konstnär, busschaufför, pappa. Jag tror jag vill ha lite av alltihopa. Det skulle vara helt omöjligt att bara välja. Som fotbollsspelare så hade jag ju positionen att vara som anfallare eller yttermittfältare. Och styrkan var främst att jag var ganska snabb och lyckades på det här viset göra en del mål. Och ja, och det var väl, om man ska dra en parallell till akvarellmåleriet, så strävan att alltid bli bättre och komma högt upp i systemet inom fotbollen fanns ju där. Och jag tror man måste vara lite besatt för att hela tiden orka med träningar och matcher, allt som det innebär. Konstnärsdrömmen har väl funnits där ganska länge. Även som ganska liten. Så att min pappa höll på att rita lite och måla, och även min farfar. Så att det har ju alltid funnits där omkring mig. Och naturligtvis även en del filmer har jag influerat. Och så drömmen har funnits. Första gången jag tog hem en akvarell till familjen, så de har alltid uppmuntrat mig att fortsätta, så att de kanske har sett någon potential någonstans. Jag kan ju få idéer till bilder. Det behöver inte vara någon speciell plats, utan det kan ju vara bara en fin stämning, en fin ljussättning med skuggor. Och så att ibland behöver inte det vara platsen som är det viktiga, utan atmosfären. En bild börjar ju långt innan du ens har fått fram papper och penna, utan först hittar du ut motiv då. Sen börjar du bearbeta den bilden i huvudet kanske flera dagar innan. Och ibland är det ju inte så, utan då, när man står på plats, då är det ju, handlar det om kanske minuter. Men det börjar ju processen i huvudet, och sen skissar du och sen växer det fram. Förhoppningsvis så blir det en akvarell av det så småningom. Plats och måla är ju att du har ju kanske inte lika lång tid på dig, utan det blir ju liksom, när du kan vara i ateljén så kan du ju fundera ut mycket mer med detaljer och allting. Men skillnaden är väl också att det blir mer spontant när du står på plats, och ofta lite bättre faktiskt. Varför då? Ja, för att du går liksom inte in så där otroligt i detaljerna, utan du får mer med liksom själva stämningen som du ser då på plats. Konsten har ju alltid funnits som ett intresse sen jag var liten. Men akvarellmåleriet har liksom kommit sista åren. Nu är det för sig 17 år sedan. Men av en händelse så
sprang jag på en video som jag fick låna från en färgaffär. Så den gick ut på att göra det enkelt och kul och det liknade något efteråt. Så jag lånade den och provade och insåg att det var inte fullt så enkelt, men det funkar. Och sen dess så liksom, jag varit fast då. Speciella färger jag har när jag målar, utan tänker mera varma färger, kalla färger, lite som min mentor då, Josef Subukovic, han kör samma koncept. Och sen har man väl alltid några favoritfärger, någon blå turkos eller, men ofta blir det ju det här, man vill få den här stämningen, den här dimmiga bakgrunden, och då kan det ibland vara alla färger på paletten. Även när jag jobbar som busschaufför då, så kan det ju hända att man stannar till och ser något bra motiv. Och sånt som jag skulle aldrig vara uppe den tiden annars. Om det nu är en tidig morgon till exempel. Ja, man kan hitta alla möjliga. Till exempel allt från kossor till hästar. Och jag målade av en häst en gång och då var det mest hästtäcket som jag varit liksom fastna för. Så då passade det bra att jag skulle stanna och ta upp barn just där då, så att då var det en bild där. Bilder kan vara svårt att skiljas från, speciellt de här man gör på plats. Du får ju en mer personlig relation till dem och det blir ett speciellt litet minne. De som jag gör hemma här i ateljén, det kan man ju göra om och om flera gånger om man nu vill det. Så det är lite skillnad. Den största skillnaden, om man jämför fotboll och akvarellmåleri, så är det ju att i fotboll så är du ju i ett lag. Du tillhör en större grupp. Och det är precis tvärtom när du målar, att där är du ju helt själv. Så det är upp till dig om det ska bli något.